00 och jag ska snart dra och möta grabbarna. Så vi ska åka in till vår polare i Medborgarplatsen och väcka honom. Sitter och kalkylerar det sista för vi ska köra paintball. Så jag sitter och kalkylerar. Jag har kalkylerat vart det ska göra ondast och skjuta. Och har kommit fram till flera gånger att det är precis under Adamsäpplet. 5 cm under Adamsäpplet. Adamsäpplet. På halsen. Då. Så jag ska säga det till alla 9 pers som är mot honom. Vi kommer vara 9 mot Sven 6 kill. Så alla 9 ska gå fram och försöka skjuta honom under Adamsäpplet på halsen. Paintball ska vi köra bland annat. Sen så är det lite annat smått och gott. Men nu måste jag dra. The following takes place. Nej, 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 nej. På svenska sa jag ju. Jävla amerikanjävel. De följande händelserna äger rum mellan 4 på morgonen och 9 på kvällen. En svensexa. Heta killar behöver luft. Ja, det kan du fasta så. It's always snowing in Philadelphia. Ja, det är fast sommar. Ja, bara att det inte slipat liksom. Det är inte så mycket alls. Fär. Jo, men fan, man kan ju döda folk nu. Fär. Just det, allt det här för att morsan inte ska märka röklukt. Ja, men det känns lite... Här ser du kvar. Bra. Ja, vi drar. Det är lite varmt här. Jävla hårda killar. Det här ska dokumenteras så jävla hårt. Kommer aldrig glömma det här. Fan vad snyggt. Så jävla grym svensexa. Så jävla vild. Ja, det här är vild. Så jävla vild. Så jävla seriös lång kille som kör här. I den här bilen. Så jag klappar fast den. Hörru, oj, jag känner hamnen. Hörru, akta på dig. Åh, stackare, jag har ingen aning om vart den är. Har du pissat ner dig eller? Åh, jag såg det. Ja, just det. Fly away. Fan, måste du också jävla tajt bakom. Ja. Ja, bra låt. Kutterman. Kutterman. Det var jätte... Kutterman. Oj. Kör bröder, välkommen hem för oss. Hur känns det, Sala? Lyckat. Vad gör du? För långt för sitt eget bästa. Hur känns det att vara hemma? Nej, nej, jag menar hur känns det att du har kört sedan din brorsas bil? Flytta. Men det går inte. Min bil är för lång. Kom igen, kom igen, skit där. Lyssna, hallå, hallå. Vi måste vara skittysta. Om man har slitt. Vi ska stolpa ut när vi ska stolpa ut genom. Stolpa ut när vi hör dörren. Åh, sant, vi ska göra skogar.
Hej! Tja! Det är bra! Vi ska döda dig nu! Jo men fan, ta en mantel! Han har ju en mantel! Men, hallå! Jag kan ju flyga iväg i värsta fall! Det är bara, han ska ha världens största urringning, vet du hur det är? Ja, vi vet ju på platsen, de är ju vana. Jag tänkte säga det, för folk skiter i det här, det är bara tur. Men alltså, kolla han ser ut. Vi ska vara på Östermalm i sen. Okej, vi måste vända på här. Jävla fint! Fan, också. Alla kolla hit! Hej fan. Superman, har du sett den? Nej, jag är den. Tommy, händerna i sidorna. Ja, titta upp mot tornet där. Tornet. Titta upp mot tornet. Ska du hålla i kameran igen? Det är till en annan. Nej, jag har faktiskt med mig. Jävla hipster! Ska jag klicka på den? Ja, det blir en webbinne. Ska vi gasa skiten istället? Oh yeah. Gasa skiten i... Nej, det är inte det mer. Jaha, är ni två? Ja. Lite briefing här då. Ja. Det här är en blå flagga. Då ska man stanna. Det var allt. Alltså, du kommer slå oss när du åker förbi. Vilka råd är det? Jävlar vad snabb. Så länge du har vitt bälte bara. Vad fan är bälte eller? Vad hände? Fick du bara vitt bälte? Det är liksom en kurs typ. Det var faktiskt så. Han kom aldrig. Han är ganska bra. Men då har han fan gått i karate. Fast det där var BJJ. Det var BJJ. Kommer det här så var jobbigt att köra med det. Blowjobs är kita. Jag typ den som på fucka min finger. Jag vet hur ni kan fucka. Och det är alltså bäntig avsugning. Som var Ysuf. Det är han vi har. Ja, precis. Tredjeplats, bästa var till 35 år. Yeah!
svensk. Och dagens segrare var Robban, 55. Woo woo. Jävla då. Yes. Jag tror någon som chattade. Ja, dåliga vapen. Kolla den här. Rör dig. Vad gör du? Ta tillbaka den då. Den här var ju bäst alltså. Va? Åh, jag är inte till höger då. Tjena grabbar. Tjena. Tjena. Har ni varit uppe lira? Nej, vi ska. Vi ska. Ingen kollar. Alla tar kollar. Plan 3. Nu ska han få ont. Vad gör de? Du ska spela i de här. Du ska köra minst en match i dem. Om du kommer i dem. Det är bara trycka så går de i. Minst en match. Ja, någon som får sin halv. Ja, vad gör det? Två fina. Ja, ja, ja. Varför är elare alltid så här? Det, också, det måste vara någonting vi får på prov. Jag sprang iväg. Fick i huvudet också. Kan du se den? Jag ser det. Ser du? Så han jävla bred alltså. Men jag filmar den. Svärt. Everybody was kung fu. Ja, du får ta hjälp av sydafrikanen. Kan du gå upp här? Ah, fy fan vad du är dålig på det där. Ovidiga. Ha ha ha!